Lyft era hjärtan till Gud och hör dagens heliga evangelium. Från Lukas evangeliets första kapitel. I den 6:e månaden blev ängeln Gabriel sänd från Gud till en ung flicka i staden Nasaret i Galileen. Hon hade trolovats med en man av Davids släkt som hette Josef, och hennes namn var Maria. Ängeln kom in till henne och sa: "Var hälsad du högt benådad, Herren är med dig." Hon blev förskräckt över hans ord och undrade vad denna hälsning skulle betyda. Då sa ängeln till henne: "Var inte rädd, Maria. Du har funnit nåd hos Gud. Du ska bli havande och föda en son, och du ska ge honom namnet Jesus. Han ska bli stor och kallas den högste son. Herren Gud ska ge honom hans fader Davids tron, och han ska härska över Jakobs hus för evigt, och hans välde ska aldrig ta slut." Maria sa till ängeln: "Hur ska detta ske? Jag har ju aldrig haft någon man." Men ängeln svarade henne: "Helig ande ska komma över dig, och den högstes kraft ska vila över dig. Därför ska barnet kallas heligt och Guds son." Elisabet, din släkting, väntar också en son nu på sin ålderdom. Hon som sades vara ofruktsam är nu i 6:e månaden, ty ingenting är omöjligt för Gud. Maria sa: "Jag är Herrens tjänarinna. Må det ske med mig som du har sagt." Och ängeln lämnade henne. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Varsågod sitt. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. En sjukdom som går runt världen, som drabbar människor överallt, öppnar ett perspektiv som vi har svårt att ta till oss annars. Vi tänker ju gärna så här att när någonting sånt här börjar, så börjar det inte här, det börjar inte hos oss. Utan det har ett ursprung, och det är ju naturligt att söka efter ursprung för att söka efter en bot. Men så småningom, när det liksom finns runt omkring oss och finns överallt, då handlar det om oss. Och det handlar om alla människor. Och det handlar om den gemenskapen som finns i världen mellan alla mänskliga varelser. Och det är ett perspektiv som vi har svårt för. Vi vill gärna gruppera oss i små sammanhang och i lite större sammanhang. Men det finns ett ännu större perspektiv som vi är ännu svårare att tänka oss på verkligheten. Och det är det som Paulus uttrycker i Kolosserbrevet. Och därför är det svårt att ta till sig de där orden och låta dem sjunka in i oss. Men de handlar om vem han är. Han som flickan i Nasaret skulle föda, inte där, utan i utkanten av det lilla Betlehem, en vinternatt för mer än 2000 år sedan. Här beskrivs vem han är på 2 sätt. Vem han är i universum och vem han är bland oss. Det är viktigt för Paulus. Och det beskriver också 2 viktiga ting som har med oss själva att göra och vår tro. Det beskriver honom som skaparen och som nyskaparen. Och det tänkte jag att jag skulle tala om. Och så ska vi närma oss Maria alldeles på slutet. Först står det att han är den osynlige Gudens avbild. Ty honom skapades allt i himlen och på jorden. Synligt och osynligt, troner och herravälden, härskare och makter. Allt är skapat genom honom och till honom. Han finns före allting och allting hålls samman i honom. Vi
får veta att han är före allt skapat. Han är med andra ord oskapad, evig, från evighet till evighet. Gud är osynlig, men en gång i den tidlösa evigheten tog han gestalt i sin son. Honom kan vi se med trons ögon. Och honom ser vi hur den eviga, osynliga Guden är. Det ser vi i honom. Paulus låter oss ana Kristus i hans storhet. Vi kan förtrösta på hans storhet. Han uttryckte det själv med orden som skulle bli kyrkans födelseord, liksom när han lämnar sina lärjungar på den där sista dagen. Han är här på jorden bland dem som uppstånden. Mig är given all makt i himlen och på jorden, säger han. Låt mig ge en liten bild av hur vi kan tänka om Herrens storhet i universum. En kristen man var på resa med tåg i ett vackert landskap. Han var i sällskap med en vetenskapsman. De passerade just en bro, varifrån man kunde se en fantastisk utsikt över ett bergslandskap. Och de talade med varandra om naturens storhet och skönhet. Ja, vi har en stor Gud. Han har skapat allt detta, sa den kristne. Vetenskapsmannen ville inte höra talas om att det var Gud som hade skapat allt. Så pekade den kristne på själva brokonstruktionen omkring dem och sa till vetenskapsmannen: tror du att denna konstruktion har skapat sig själv? Nej, det kunde han ju inte tro. Han var ju ingen dumbo. Ja, sa den kristne. När man tror att en bro har skapat sig själv räknas man som en dumbo. Men när man tror att världen och universum har skapat sig själv, då är man vetenskapsman. Ja, skapelsen är oerhörd. Mitt i vår text står ordet döda. Det är ju väldigt märkligt när Herrens storhet beskrivs så här, så står det att han är förstfödd från de döda. Vad menas med det? Han som är Herre i skapelsen. Han är ju evig. Ja, här är det andra perspektivet. Vem Herren är bland oss som kommer fram. Hur kan han som är den evige oskapade, han som är från evighet till evighet, hur kan han bli människa och dö? Men han dör. Övergiven och ropande: min Gud, varför har du övergivit mig? Och han dör så att hans kropp kallnar och stelnar, så att blod och vatten lämnar såret efter spjutet som stuckit i hans sida. Och när han dör så är det universums största händelse. Det står i andra Korintierbrevets 5:e kapitel. Om en har dött för alla, då har alla dött. Om en har dött för alla, då har alla dött. Och han har dött för alla. För att de som lever inte mer ska leva för sin egen skull, utan för honom som dog och uppväcktes för dem. Det gamla är förbi. Med Kristi uppståndelse börjar en ny skapelse, där han är den förstfödde, början, huvudet som det står. Han är huvudet. Han är själv en del av den nya skapelsen och därför övergränser denna nya skapelse det som har varit hur mycket som helst, kan man säga. All fullhet bor i honom. Han är huvudet och han är begynnelsen. Vilket betyder att allt i den nya skapelsen utgår från honom. Det som inte utgår från honom
är dött. Jesus dog och blev lagd i en grav. Han var nu död, men på tredje dagen uppstod han. Och då kunde Herren säga om honom: du är min son, jag har fött dig idag. Han som var förstfödd före allt skapat var nu den förstfödde av allt som varit dött. Det är inte längre en himmelsvid skillnad mellan oss och honom, när han är förenad med de sina, så att det uttrycks av Paulus med orden att han är huvudet för kroppen, för kyrkan. Och hur får man det i denne Kristus? Jo, genom att ta emot honom i tro. Som det står i Johannes evangeliets 1 kapitel och 12 vers. Och de som tog emot honom gav han rätten att bli Guds barn. Och i Johannesbrevets 5 kapitel står det: och detta är vittnesbördet. Gud har gett oss evigt liv, och det livet finns i hans son. Den som har hans son har livet. I Apostlagärningarna kan vi följa den levande församlingen. De som hör till Kristus, där Kristus är huvudet för kroppen. Och det är ju faktiskt så att lärjungarna inte nämns så mycket längre när vi kommer in i Apostlagärningarna. Det är några få av dem bara. Utan det handlar om församlingen. Om alla de som hör till Kristus i den första tiden. Och så fortsätter det. Så fortsätter församlingen genom tiderna att vara oss människor som hör till Herren Kristus. Som tror på honom och följer honom. Och då gäller det oss också, de där orden. Åt dem som tog emot honom ger han rätten att bli Guds barn. Åt alla som tror på hans namn, som har blivit födda inte av blod, inte av kroppens vilja, inte av någon mans vilja, utan av Gud. Och som det idag är jungfru Marie bebådelses dag, så kan vi se att dessa ord också talar om Herrens moder. Så låt höra dem en gång till och tänka på Herrens moder som är en av oss. Och de som tog emot honom gav han rätten att bli Guds barn. Åt alla som tror på hans namn, som har blivit födda inte av blod, inte av kroppens vilja, inte av någon mans vilja, utan av Gud. Amen. Vi står upp för att bekänna vår kristna tro. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror och på den helige Ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Varsågod och sitt. Vi sjunger psalmen 680.